Välkomna till Cannes, denna filmens fantastiska stad. Vi är här och äter lunch idag. Och vad passar sig då inte bättre än att dricka en flaska Moët Chandon? Det är ju någonting som Kapten Mat tycker om, speciellt när han är ute på resande fot. Vi är i Cannes i hamnen. Vi sitter på en fantastisk restaurang som heter Astor et Brun, som bara är skaldjur, skaldjur, skaldjur. Det finns en kötträtt på menyn, annars är det bara fisk och skaldjur, ostron, räkor och så vidare. Men som sig bör så får man naturligtvis sabrera denna. Pratade väl med köksmästaren och restaurangchefen här inne innan och det var inga konstigheter. Jag tog till och med med min lilla fina skalpell här. Så får vi hoppas inte korken flyger på någon i skallen på någon här ute. Det vet man inte. Men vi säger så här att en flaska Moët Chandon, nu får vi akta så det inte kommer på dem allt för många här. Så, jajamensan. Så. Merci. Så, bon appetito. Välkomna till Cannes, denna filmens mecka. Mm. Ah. Fantastisk. Merci. It's for you. I can sign it. No, no problem.